Hej på er, det är Annie och idag så har det kommit nya quarterhästar, de uppdaterade quarterhästarna. Några av dem springer här i bakgrunden, de verkar vara väldigt populära. Så jag tänkte vi skulle ta och titta på dem och möjligtvis köpa med oss en liten goding hem och rida runt på. Det lät lite fel, men ja. Här har vi den svarta. Vänta, är alla tre här? Ja, vänta, just det, det kom fyra stycken ju. Är det typ första gången de har släppt fyra stycken samtidigt? Men vi kan kolla på den svarta här. Alltså, denna är den jag tycker är finast, men det känns som att alla kommer köpa den här hästen. Så, ja, jag tycker inte riktigt om att vara som alla andra, men jag vill ju inte heller köpa en häst jag inte tycker om. Detta var den bruna. Den är ju lite tråkig tycker jag, men den är ju söt. Nu är inte quarterhästar egentligen, alltså det är inte en ras jag tycker om egentligen i verkligheten. Alltså western är inte direkt någonting för mig, men jag tycker att de har gjort dem väldigt snygga i spelet. Och jag har inte ägt någon quarter i spelet innan alls, så jag känner att nu är det dags och jag behöver en häst till när vi ska rida western och sånt i klubben, och bara om man vill ta bilder och grejer så är ju den här hästen den bästa just nu. Jag ska kolla på den som är i Fort Pinta också. Då har vi kommit till Fort Pinta och här står då den Isabelle-färgade. Den beige hästen med vit man. Den är ju väldigt söt. Där är den ju. Lite tråkigt att de har huvudet så lågt ner när de bara står, för jag ser ju knappt det. Ska vi se här. Lille har redan skrivit lite så här vad som är fel med dem. Jag har inte kollat alls på några videor på deras animationer om någonting är knasigt eller så, utan det får vi se när vi har köpt den. Men tydligen så ska det vara lite knasigheter. Och jag vet inte om jag faktiskt vill se knasigheterna, för då kommer hästen bli förstörd för mig. Men ja, nej, den kommer jag inte att köpa, men den är söt. Så vi åker hem igen. Så då var vi hemma på ranchen. Och jag tror nog faktiskt att jag kommer köpa den svarta, för det är den snyggaste just nu. Och så får jag helt enkelt bara som alla andra. Jag ser två svarta här just nu. Tre svarta! Oh god, okej. Nej, jag får väl helt enkelt stå ut med att jag är en mainstream girl helt enkelt. Lilla quartern. Okej, jag orkar inte läsa allt det där. Köp häst. Rip mina star coins. Oj, gud, vad ska jag döpa dig till? Alltså jag tror nog jag ska döpa den till Batman, för då blir det typ som Batman, men för en häst, så Batman. Egentligen är det ju Fladdermusman, vilket är lite konstigt, men jag tyckte det var ganska gulligt ändå. Så kan vi kalla den för Batman? Ja, men vi kör på det. Jag vet inte om jag kollar på Batman eller ens tycker om Batman, men mainstream girl här, ja. Och det laggade, jag bara, vad hände? Ingenting, de bara tog mina pengar. Men nej, hästen är på väg. Okej, goodie. Oh my god, den där rumpan är ju enorm. Okej, nu ska vi fixa en liten outfit här. Så, nu har jag fixat en liten outfit här. Hallå, Sally som spånar från tomma intet. Så vi backar. Oj, oj, oj. Jag har inte kollat på animationen än. Jag bytte man. Om hästen kan ta upp huvudet. Så. Jag bytte man till den här nya. För jag tänkte jag skulle testa den. Den är typ 2D. Den är väldigt platt. Men man ser inte det så där jättemycket ändå. Så jag tänker att det var ganska lugnt. Men jag tyckte det var fint med flätorna. Oj, där kom det en katt från ingenstans. Alltså, är det bara jag eller ser de lite ut som dinosaurier? Jag tycker det, jag tycker de ser ut som... Åh! Oh. Oh, den har ett blått öga! Oh my god, så söt! Jag älskar när hästar har blå ögon.
Så ja, den enorma rumpan. Och ja, det här är min outfit. Jag tänkte vi kollar lite på animationerna här. Så när hästen skrittar. Det är fint. Jag gillar hur den lyfter på framhovarna. Att den faktiskt verkligen lyfter upp dem. Oj, jag gillar inte vad heter det? Halsen när man svänger riktigt. Alltså jag tror det är mest för att det ser ut som att hästen själv gör så för att svänga, men det ska väl, jag antar att det ska vara som att ryttaren drar i tygen, men eftersom att våran karaktär inte drar i tyglarna så ser det lite konstigt ut. vi kan kolla trav. Ja, det är ju den här typiska, ja, min häst ser halt ut och som att den skulle vilja dö traven som de har i western. Jag absolut hatar den, men oj, mitt ben klipper ju genom sadeln hur mycket som helst. Inte på den här sidan. Bara på den sidan, okej. Okay. Sitter jag inte rakt över? Nej, det gör jag inte. Okej. Okay. Vi hittar ett fel med hästen, so far. kort galopp. Samma här, typ. Jag vill inte leva, men ja. Alltså, jag hatar inte på hästen. Det är liksom... Det är en helt annan ridstil mot dressyren. Det är bara, det ser faktiskt ut som att hästen vill typ dö. Men jag tycker det är häftigt ändå hur pass bra SSO har fått till det. Jag tycker det är kul att de faktiskt har gjort en sån här häst och inte bara vanliga tråkiga animationer som de andra. Jag ökar lite. Då ser den inte lika död ut. Öka lite till. Okej. Det är inte så hemskt. Och sen slangstrap. Wow. Den är häftig. Och stegringen. Ja, den är så fin. Jag älskar stegringen på den här hästen. Jag gillar dock inte karaktären. Jag längtar så tills de ändrar animationerna på karaktären för att det här stämmer inte alls. varför skulle man ställa sig upp i sadeln när en häst stegrar? Om en häst stegrar riktigt högt, då typ lägger man ju sig nästan fram på halsen och kramar om halsen för att inte trilla bak. Om du då ställer dig upp i sadeln kommer du bara flyga bakåt och av. Där har du liksom ingen kraft att hålla dig kvar. I alla fall. Vad ska vi se här? Kolla på sliding stop igen. Ja, jag tycker det är häftigt. Och sen så har vi den här när de snurrar runt. Ja, det är gulligt. Jag tycker också det ser otroligt hemskt ut också, om att det skulle slita jättemycket på hästens ben. Men. Det är häftigt att kolla manen. Det är häftigt att den faktiskt är animerad och flyger. Dock tråkigt att den bara snurrar åt höger, men det kanske de gör i western, men jag tror att de kan snurra till vänster också. Det känns som att hästen borde bli väldigt ensidig annars. Så det är ju lite synd, men vi vet ju hur SSO är och deras animationer och extra grejer, att ja, vi får bara en sida av allt. Och precis allting får vi bara en sida av, så att ja, jag förväntar väl mig inte riktigt att man skulle kunna snurra åt vänster heller. Så är vänster innan. Man snurrar åt höger. Ja, precis. Man snurrar åt höger. Oh my god. Höger och vänster. Vad har vi mer? Backningen? Eller ryggningen? Ja, oh, den är gullig. Den är jättegullig. Den är fin. Det är nog den bästa backanimationen som finns i spelet just nu. Oh my god. Nej, usch. Och svänga. Alltså, jag hatar halsen när man svänger. Okej. Ja, vad tycker ni om de här? Ni som håller på med western och sånt, är det någonting som är tokigt, någonting som är jättebra, någonting som det var helt okej?
Om du har köpt någon, vilken har du köpt i så fall? Eller väntar du på en annan färg? De släppte ju faktiskt 4 färger idag, vilket är ovanligt. Vi ska kolla hoppet också. Oj. Och hopp. Och hopp. Ja, det är bra. Och sen öka lite. Ja, det ser ut som ungefär samma hopp, eller? Jag tror det. Nu hoppas jag ju bara på att folk kommer använda de här hästarna när de tävlar i spelet och inte den gamla versionen, för att jag seriöst tål inte den gamla versionen. Den är så otroligt läskig. Den ser inte ut som en häst, den ser ut som någon hundhästmänniskogrej. Alltså den... Nej. Så jag hoppas att så fall att de har gjort den där hästen lite snabbare, det tror jag inte, men jag kan hoppas på att det råkat att bli så. Att det har råkat att bli så, att det råkat bli så. Och att folk kommer använda den här när de tävlar istället. Ja, men det här var ju fint. Jag kan ta en liten bild. Wow. Nu önskar man ju dock att karaktärerna kunde sitta ner i traven, för jag tror inte jag har sett någon westernryttare rida lätt i trav. De brukar väl sitta ner för det mesta. Oj, den bara stanna. Ja, det här med att snurra på mitten, ja. Ja, nej, men det är väl inte mycket mer än så här. Helt enkelt, vill ni kolla på alla dess animationer när den står still och sådär, så kan ni göra det inne i spelet. Jag orkar inte stå här och vänta på att den ska göra alla animationer. Men jag tycker att den ser helt okej ut. Men sen kommer jag säkert prata med Lilla och så kommer hon förstöra den helt för mig. Så kommer jag aldrig kunna rida på den igen. Vilket är great. Men ja, jag hoppas att ni har en bra dag. Och att... ja, att ni gillar videon, och så kommentera gärna om ni har köpt den och om ni tyckte om dem, eller om det är någonting som ni blev besvikna över. Så hörs vi. Ha det så bra. Hej då!